Hammarby-Bollnäs. Zinkensdamms IP är spelplatsen. Domare Skog sätter pipan i mun. Det blir väldigt mycket kamper och mycket lyror är väl känslan. Vi ser ju redan där hur bollen studsar. Fin teknik där, skott utifrån och bollen, den letar sig in omgående bakom Ainonen när Robin Sundin klappar till och 1-0 är ett faktum efter bara 45 sekunder på Zinkensdamms IP. Jonsson som får löst bollen, inte Fagerström som är ren Ainonen. Men Kristoffer Fagerström, han ser inga omöjligheter, han ser bara möjligheter. Och han kliver förbi Ainonen och bollen letas in i nätmaskorna fram till 2-0, 10 minuter in på Zinkensdamm. Ja, Nilsson då fokuserar vi på som avslutar rätt upp i nättaket. Smackebom, reducering på Zinkensdamm och Patrik Nilsson har presenterat sig för Söderpubliken när Bollnäs reducerar. Fin styrka, fin teknik, men Bollnäs bryter mot motattack. Och fantastiskt bra hemåtjobb av Jesper Jonsson. Helmus fångar upp. Och bollen hamnar till slut på klubban hos Ville Altonen som skickar in kvitteringen i den 72 matchminuten och Bollnäs är i kapp Hammarby till 2-2. Per Helmyrs. Här föraren Per Helmyrs. Skickar in den där lite flakt och bollen, den letar sig in i mål bakom Patrik Hedberg. Och visst är det så att det är Nilsson som är sist på den här bollen. Och Bollnäs har vänt från 2-0 underläge till 2-3 på Zinkensdamm. Det gäller ju verkligen att ta vara på de här fasta situationerna då såklart. När isen är som den är, den slår som Rimgård. De slår i luften, blir ändå en lyckad variant där. Och kvitteringen till 3-3. Men Gilliam står framför mål och får raka in bollen i tom kasse bakom Patrik Ainonen. Och det är det sista som händer väl, eller får de ett sista anfall här? Nej, Gilliam blir avblåst och Hammarby-spelarna är djupt besvikna.